Ja, matchen mellan Nindra FF och Tranås FF slutar 1-1 och Stefan, det saknades inte chanser på slutet där. Ni hade flera riktigt bra lägen för att avgöra och få då den här nödvändiga trean. Hur ser du på slutet där framförallt? Ja, vad ska man säga? Det är ju surt som fan helt enkelt. Vi skapar ju inte jäkla massa lägen och får inte in än, men det är väl lite så det har sett ut för det gänget hela säsongen, känns det lite som. Sista lilla saknas. Och matchen som helhet, vad säger du om den? Jag tycker vi har en bra prestation. Första halvlek är jättebra. Vi tappar spelet lite i början av andra. Men sen, och de får ett jäkla slumpmål. Och sen får vi tag i boll igen. Men helhetsmässigt är det bra match. Men, ja. Ja, ni hade behövt en trea här. Vi vet inte hur det gick i de andra matcherna i sig. Men vad säger du nu om fortsättningen? Ja, nu är det ju extremt svårt läge. Så är det ju. Och ska vi ta tre raka vinster och ha mega flöjt med andra resultat, så att ja, det blir tufft. Men ändå, det var en hel del spelare som var tillbaka här nu i startelvan då. Hur ser du på det då? Ändå bra kanske att få tillbaka fler? Ja, men det är väl lite skönt att vi har en hyfsat full trupp igen nu, äntligen. Så att det är väldigt positiva. Det är många tillbaks. Nu fick vi en avstängning på ytta till nästa dag, men annars kör ju de flesta igång nu. Lycka till! Jajamän, tack!